Ja, men mycket varmt välkomna ska ni vara till Örebro och Bern Arena där Malmö på besök. Elias Pettersson och hans Örebro har fått en jättefin start på säsongen. Larsson mot Kokkanen, första tekningen. Pajuniemi, Lauritsen, returen Kokkanen. Ja, bra enrot i den förflyttningen. Berglund, Leino i stolpen! Nära, nära. Ledningsmål för hemmalaget. Ja, med sig Persson, Händemark. Oh! Pucken kommer tillbaka. Och det är det mål. 1-0 för Malmö. Det är Kibi Halmi som fyller på och ger Malmö ledningen efter Händemarks förarbete. Och nyförvärvet på backsidan gör sitt första mål för Malmö. Efter skadan i fjol. Risanen kommer runt. Sätter till avslutet. Risanen där borta. Johannesson. Ja, det var ett bra spel. Det blev en lång förflyttning för Marmen Linde. Oskarsson där som tacklar Olas Mattsson. Han kan ju spela fysiskt som Olas Mattsson. Tung tackling. Björninen. Rissanen. I mål! Örebro kvitterar! Och det är väl Robert Leino som är där och styr in. Åh, Persson snor pucken från Holm! Och skapar där. Ah, läge för Persson. Här Rostal i en hög position. Olas Mattsson i mål! Olas Mattsson ger Malmö ledningen på nytt. 2-1. Det var ett snärtigt avslut. Och gästerna. Leino, Björninen, Holm i mål! Kvitterat på nytt. Filip Holm, målskytt i powerplay förra matchen. Johannesson, retur, Berglund och Marmö Linde med igen. Och Rostal här direkt från avbytarbåset. Med strax bara halvminuten kvar på den tredje perioden. Tappade i skäret där Rostal precis när han klev in. Men två bra möjligheter för Örebro i senare delen av 5-4-spelet. Han gör mål! En annan variant höll han i. Och målskytt igen. Han får ner en rot. Får pucken förbi